Nu som pojka, nu är det också att äta kräftorna. Jaha, men nu så det blir mer. Jag tar för det nu pojka. Nu så. Nu jävlar, nu börjar bli pucka igen. Du börjar. Så du inte skala kräftorna, rensa det. Va? Vad säger du? Kan du inte, så du inte rensa kräftorna? Rensa? Ja. I helvete, jag äter med skal på det mycket bättre. Du är stenhård. Ja, jag suger. Ta för det på en gång. Sätta lite kultivator här då. Äta på en gång. Vad vet ni alltså? Jag ska ju kloa här framme. Det är goa. Ja, fräcka. Goa är kräftor här. Jag undrar om jag sketet kräftor, annars äter jag upp skiten med han. Pojka. Pojka. Ja, Sven. Ja. Jag tycker jag börjar bli lite spufärdig. Spufärdig, det är jag med. Oj, jag vill alltså säga. Och, hur känner du det, Jungbakar? Ja, det var nog inte bra de här turkiska. Nej, det skulle varit svenska. Jag vet vad vi gör, Pajka. I Möra så kan vi göra en sån här nya... Vi kan göra en sån här nya soppa, förstår du, Pajka? Sverige med gruta som står där. Hobby. Ja, om vi böjer fram pojka och så spyr vi allihopa i gruta så kan vi ha det till kan vi ha det till soppa imorgon. Och titta vad rör och fin soppan blir. Sven, ställ den här på spisen så får den mögla lite grann innan så kan vi äta den i munnen och värma lite på den. Det var goda kräfter, annars var synd att den blev spyfärdig. Ja, vi får la gå ner till ån och fånga egna sen, eller vad säger ni pojka? Amen.